Tackar ordförande. Vi pratar om omplaceringsprogram, holistisk agenda, olika mekanismer, frivillig vidarebosättning. 40 000 ska få skydd, 20 000 vidarebosättning. Vad ska ni göra med alla de hundratusentals som kommer som vi inte kan omplacera, som kommer illegalt till exempel? Ni håller bara på med någon konstgjord andning. Förstår ni inte detta? Det vi borde göra sig över vad det är för typ av signalpolitik vi har istället till länder som mitt land, Sverige, som ropar ut att är du från Syrien så får du permanent uppehållstillstånd och lockar människor att ta sig ut över Medelhavet. Ändra på signalpolitiken och ändra på att man gör EU mindre attraktivt. Vad vet vi av alla de som kommer också, de som inte vi kan identifiera? Jo, vi har sett att många av dem är jihadister. Det är ingen hemlighet längre. Vi vet att det växer upp sovande celler överallt i hela Europa. Och det kan jag säga att de satans mördarna vill inte jag ha placerade i mitt land. Nu till min fråga. Ni pratade här också om att andra sätt att ta sig till EU. Hur tänker ni då? Har ni tänkt att vi ska ha ambassader ute i vissa länder och sen köra skytteltrafik med färger? Eller hur har ni tänkt det? Tack. Tack så mycket och tack så mycket herr Henriksen. Det var intressant att få se det här och lyssna på dig. Jag har lite frågor här till dig. Du har ju besvarat ganska mycket, för det jag tänker just på det är ju personalen också på båten, att de kan hantera människor som är i denna kris. Och du nämnde ju då att de fick ju någon form av krishantering efteråt då. Men jag tycker det är ju en viktig bit att man ändå tittar på det lite närmare, för att det kan ju sitta kvar hos personalen som kanske ser massa döda människor, sjuka och så vidare, som inte kanske kan rädda dem på grund av att de inte har någon utbildning. Bara tänkte på det. Du sa ju också här att det har ökat väldigt mycket bara på det senaste året. Och vi ser ju nu att man har ju tripplat anslagen till just search and rescue. Vad tycker du man borde göra? Borde man trippla en gång till för att kunna liksom ta hand om allting, för att inte ni ska få en så stor börda? För vi ser ju att er börda blir större och större. Vad skulle du tycka skulle behövas att EU, vad EU ska ha för ansvar? En annan liten fråga också. Jag funderar på, är det så att ni ändrar rutter på era båtturer någon gång på grund av att det kanske är stort tryck under högsäsong, om man säger så? Den frågan jag också har. Sen, jag vet inte om du kan svara på det här, men man har ju pratat från FNs sida om att man ska godkänna att förstöra människosmugglarnas båtar, så som man gjorde i Somalia en gång i tiden. Och det var ju väldigt verksamt faktiskt. Man förstör ju båtarna när det inte är några människor i dem, givetvis. Det finns ju sådana spioner då. Jag pratade med en officer som är väldigt duktig som jobbade där nere. Det var de frågorna jag hade. Tack så mycket. Tack för talman. Jag vill lyfta frågan om migrationssituationen på Medelhavet igen. Vad gör EU egentligen för att försöka förhindra att människor ger sig ut i icke-sjödugliga båtar för en osäker framtid i Europa? Varför ställer man inte regeringarna i de länder som med en oansvarig invandringspolitik lockar människor till denna farliga resa? Jag tänker framförallt på mitt eget land Sverige, där en pajasregering med ytterst svagt mandat hos sitt egna folk driver en politik som gör att det räcker med att påstå att man är från Syrien så får du permanent uppehållstillstånd. Självklart leder detta till ett utbrett fusk bland migranterna, men framförallt leder det till att folk i hopp om att komma i åtnjutande av den svenska välfärden tar stora risker och vänder sig till människosmugglare. Vem ställer den svenska regeringen och deras medlöpare till svars för detta förödande signalpolitik? Tack.